Inledningsvis är det väl lite trevande, sen efterhand får de lite mer än oss tycker jag. Sen första halvlek spelar vi upp oss mer och mer, har ett bra genombrottsspel och har några bra lägen, så det är väl en ganska jämn halvlek. Jag tycker det smakar rätt så bra för oss trots allt. Andra gör de lite byten och får väl in lite pigga ben, och efterhand så får de ju tag på oss mer och mer. Och det är klart, en trupp, enligt vad de sa, så har de väl sålt en ordinarie spelare eller något från förra året som i och för sig tillhör Premier League, men de har ju en bred och stark trupp såklart. Så de får tryck på oss i andra, och jag tycker ändå vi står pall hyfsat. Magnus får göra några bra chanser, men målet de gör är ju ett misstag av honom tyvärr. Andra mål kommer direkt efter där vi försvarar dåligt samman med ett inlägg. Vi har själva ett bra mål och vi har några chanser till. Marcus Olsson är pigg på sin vänsterkant totalt sett. Vi gör också ett antal byten och rastar folk. Det är roligt att målet kommer till efter att Alexander Prent får bollen av Emil Jensen. Båda spelarna som har varit långtidsskadade, som gör sina första A-matcher idag på ett bra tag här. Så att det var väl kul. Så totalt sett lite mycket semesterfotboll. Men plus som sagt för Marcus Olsson. Andreas Johanssons första match som mittback tycker jag är helt okej. Han genomför matchen bra, går bort sig någon gång, vilket man gör såklart. Men totalt sett ett bra positionsspel, så det tyckte jag så helt okej ut. Roligt med Kalle Jonsson som vi släpper in sista 10, vår unge målvakt. Då. Så att, totalt sett en bra genomkörare, det var vad vi ville ha med den här matchen, en riktigt bra genomkörare. Så att, det är okej så. På sista 10 minuterna fick Kalle Jonsson chansen att hoppa in i A-laget för första gången. Hur kändes det att springa in på planen? Ja, det var lite nervöst tycker jag i början, men man kom in i det ganska snabbt tycker jag. Jag hade bara 10 minuter på, men det dög tycker jag. Du har varit med på bänken och förstås många träningar med A-laget innan, men i matchsituation är det väl ändå lite annorlunda? Ja, det blev lite speciellt, och särskilt mot Reading också, som är ett ganska hyfsat Premier League-lag tycker jag ändå, så det var jätteskoj. Har du sparkat undan debuten? När siktar du på första platsen som målvakt? Nej, vi får se hur det går med. Jag hoppas på nästa år kanske.